Claremont har en policy att alla ska hålla sig aktiva. Och det finns många fysiskt aktiva och psykiskt aktiva på Claremont-företagarna. Men det pågår vissa underligheter på tisdagskvällarna. Och vi smög in en kväll för att se. Och det vi såg, det var minst sagt skrämmande. Vad var gummen? Hej då grabbar! Hej då! Glöm inte att larma när ni går. Hej då! Ja, det är lugnt. Bättre än förra tisdagen. Då var vi inte lika skönt. Fortsätt trevlig kväll. Tack så mycket.